Hej! Roligt att vara här. Ni ser glada ut. Härligt. Är ni det också eller spelar ni bara så här för att hålla stämningen uppe? Någon här spelar. Härligt. Fake it till you make it, säger man ju ibland. Jag är lite förkyld, så om jag skulle få en så här liten hostattack så bör ni inte vara orolig, utan då kanske jag bara hostar färdigt och så fortsätter jag. Är det okej? Okay? Ni blir inte stressade. Så här. Åh nej, han faller ihop. Som Pia sa så är jag från, eller jag bor i en by skulle jag säga, som heter Alby, som ligger i andra änden av det här, eller en annan ände av det här länet, i Botkyrka. Ni kanske har talat om Alby, Botkyrka någon gång. Det var ju ett av de första miljonprogramsområdena sådär, som belystes i medierna. Och jag kommer prata lite grann nu de här minuterna om just väldigt mycket hur jag ser att mediebilden påverkar stora delar av det som Kristina pratade om. Inte minst med återflyttningen. Och det är där som jag har i mitt arbete för Jordbruksverket har upptäckt att det finns väldigt mycket likheter kring mekanismerna som har påverkat att invånarna i miljonprogrammen, alltså min del av Sverige, rör sig ganska mycket enligt samma principer som invånarna som föds i landsbygdsområden. Och i grunden så bygger det här på någonting som är ganska tragiskt, nämligen att vi i Sverige har ett fantastiskt land. Vi har fantastiska delar av vårt land som det finns extremt få barn som inte älskar när man är barn. Om ni bara tänker tillbaka till när ni var 4-5, era första minnen, så tror jag att väldigt få av er som upplevde då att ni bodde på ett ställe som inte var Guds gåva till världen. Eller hur? Man älskade sin plats. Man älskade allt som fanns att göra. Alla möjligheter, alla kamrater, alla lekar, alla platser som fanns. Och jag har det minnet jättestarkt. Jag bodde i Norsborg då, som också är Botkyrka, lite längre söderut. Och jag kommer ihåg att jag tyckte vi var coolast i världen. Jag älskade att bo på sjätte våningen i våra höghus. Jag tyckte att vi var som liksom på Hollywoodfilmer, ni vet, när man åker in så här och ser Manhattan. Liksom. Så där tänkte jag att det var att vara från Norsborg, där jag var ifrån. Och jag tyckte synd om folk som bodde i innerstan. Min mormor bodde på Kungsholmen i ett så här gammalt standard Stockholmshus. Och jag tänkte verkligen så här, det är så det blir när man blir gammal. Då får man bo i gamla hus. Och jag tyckte jättesynd om henne som var tvungen att bo i det där gamla huset när hon dessutom var gammal. Liksom. Och de enda som jag var avundsjuk på liksom boendemässigt, det var Fittja, som också är grannort i Botkyrka. För de hade 10-våningshus istället för 7-våningshus, som vi. Och någonstans, så, och förutom bara miljön, jag menar miljonprogrammen, jag vet inte hur bekanta ni är med dem. Jag vet inte vilka alla exakt är som är här, så, men det är ju områden som verkligen är extremt barnvänliga. Det är ju gjort för att man ska vara barn där. Man behöver aldrig gå över en trafikerad väg. Det finns otroligt mycket ytor, lekplatser, grönområden, naturreservat. Inte i stil med det som finns i, liksom, naturmässigt i övriga delar av landet. Men det är väldigt, väldigt barnanpassat. Och lätt att älska som barn, precis som jag sa, de flesta områden i Sverige är. Och det som händer, det jag kan se paralleller när jag har jobbat med unga från landsbygdsområden också som har växt upp där och bor där många gånger, det är att du förflyttas från den här känslan av att ha en fantastisk tillvaro, vara en fantastisk person med fantastiska vänner i ett fantastiskt område med fantastiska möjligheter, så tar någon tar det här svenska barnet från den positionen till positionen, det här är inte alls fantastiskt. Det finns någonting annat som är mer fantastiskt som du kanske inte ens kommer åt eftersom du inte är så fantastisk som du trodde. Hänger ni med vad jag menar? Och den här signalen som samhället kollektivt lägger på så många svenskar som föds i Sverige idag och som har fötts i Sverige senaste halvseklet skulle jag säga, är för mig helt, alltså den är helt out of line. Jag kan inte förstå hur ett samhälle kan göra så mycket för att ta bort den här positiva känslan som barn i Sverige föds med över sitt område. För min del så var det väldigt mycket att börja märka
genom vad folk sa, vad vuxna sa, vad politiker sa, vad som hände i samhället, vad skolan sa och gav för signaler. Jag är född 83, så jag började liksom bli lite medveten av att Sverige var större än där jag var någonstans i början på 90-talet. Innan 90-talet då trodde jag att Sverige var tunnelbanans röda linje. Jag trodde Norsborg var södraste Sverige och Mörby centrum norraste. Så. Och att det var liksom jättelångt, tog 4-5 timmar att åka tunnelbanan, trodde jag. Men när jag började se att Sverige var större, lyssna på nyheter och så vidare, så sammanföll det faktiskt med en rad händelser där just miljonprogrammen började lyftas som negativa i medierna. Det började bli liksom allmänt godkänt att tala illa om oss, om vår del av Sverige. Vi fick Lasermannen som började härja, ni kommer alla ihåg honom, den första, som sköt på folk bara för att de var mörka. Och mina minnen väldigt vaga av oförstånd. Jag minns min mamma som var så glad för att jag var så ljus och bad mig vara försiktig när jag gick med mina kompisar. Vi skulle ducka om vi såg en röd prick. Härlig grej att förhålla sig till när man är 8, 9. Man fattar inte, men någonstans registrerar man signalen av att så här, det är någonting här som inte riktigt vill ha oss. Så. Nydemokrati kom, det var liksom öppen eld på löpsedlarna. Kulmen var när Expressen en gång hade en löpsedel som var kör ut dem med stora ord. Jag tror det var 93 eller 94. Då hade de gjort någon enkät där svenska folket ville köra ut dem, vilka det nu än var. Han fick avgå, den chefredaktören, lyckligtvis. Och det här kombinerat med att man är, det är svårt att minnas exakt, men att en vuxenvärld signalerade att vi inte var de där fantastiska personerna. Vi kanske var det, men vi hade sämre förutsättningar. Det började ställas lägre förväntningar på oss. Vi fick signaler om att vi var potentiella problem på olika sätt. Man kopplade ihop till exempel i vårt fall brottslighet och fattigdom med miljonprogrammen. Enda stället i medierna där det faktiskt fanns entreprenörer från miljonprogrammen var i Efterlyst. Liksom. Det var det enda programmet där man faktiskt lyfte personer som skapade saker. Vilket är ganska sorgligt och faktiskt fortfarande finns tendenser till idag. Och det här kan jag se är något svårt att signalera. Skolan har en jättestor del i det här. Vi fick jättemycket konstiga signaler genom skolan. Jag vet att folk får det fortfarande idag. Senast häromdagen när jag jobbade i en fokusgrupp i Malmö, miljonprogramsbord där, så berättade en kille att när han gick i åttan, han gick i ettan på gymnasiet nu, så hade en lärare i en skola i Rosengård läst upp betygskriterierna. Du vet, man läser så här, för att få G ska du göra det här, för att få VG ska du göra det här, för att få MVG ska du göra det här. Då hade han börjat läst G, ni ska åstadkomma det här, läst VG, ni ska åstadkomma det här, och när han kommer till MVG så säger han att det är ingen idé att jag läser det här, ingen kommer få MVG i alla fall. Det där är för 2 år sedan i en svensk skola. Jag kan inte säga att vi var med om liknande saker när vi gick i högstadiet, lågstadiet, mellanstadiet, gymnasiet. Det är inte så att det var så för 20 år sedan eller 10 år sedan. Det är så nu fortfarande. Och hela det här kombinerat, det händer ju liknande saker när du växer upp på en småstad, på landsbygden, att du helt enkelt genom ditt liv får signaler av att möjligheterna finns någon annanstans. Folk är mer fantastiska någon annanstans. Den här urbana längtan som Kristina Mattsson berättade om är ett bra ord för det. Och hör också ihop med den ökade kändisfixeringen som finns. Där det hela tiden är så att är du kändis, ska du bli känd, så måste du befinna dig i en urban miljö. Helst i Stockholms innerstad, typ på Svampen på Stureplan. Helst. Nu har de satt i den, har ni sett den här ljusinstallationen, de har satt fantastiskt att att vi har borgarråd som inviger reklampelare. Men det är en annan historia. I alla fall, kändisfixeringen, den urbana längtan, självbilden som skadas otroligt mycket av medierna, skulle jag vilja säga. Det här har jag tittat lite på och det är väldigt svårt att mäta exakt, men det jag har konstaterat, eller det vi har konstaterat när vi har jobbat med det här åt Jordbruksverket, det är att den här bilden, den har naglat sig fast så hårt
att den liksom har börjat infektera hela organismen på så sätt att alla som också flyttar från landsbygd och glesbygd och småorter och miljonprogram in till storstädernas innerstäder helt enkelt blir de sämsta marknadsförarna för sina områden. Alla som flyttar ut bekräftar den här skräckbilden istället för att lyfta det positiva med vart man kommer ifrån. Och det som blir en så konstig dynamik i det, det är ju ett, att det oftast inte stämmer. Men när det är någon som hör den här skräckberättelsen och sätter den i relation till vad den har läst om i tidningen eller sett på TV, så bekräftar den ju den bilden som från början är överdriven. Plus att den sätter de som berättar den här bilden, och de berättar ju om den som ett led i att känna sig lyckade, att visa sig lyckade, att jag var på den här hemska platsen men jag lyckades ta mig därifrån till, säg, Stockholm. Och det gör, tror jag, är min tes, att färre flyttar tillbaka. Det är väldigt svårt att säga att du ska flytta tillbaka till en plats som du har målat upp som sämre än platsen du är på. Och status är helt centralt i folks liv. Folk vill ha status, folk vill ha pengar. Och för mig till exempel, jag bodde ett tag lite så här på bananskal på Söder här. Och sen när jag fick barn och ville välja vart jag skulle bo, så flyttade jag tillbaka till... Jag är ju från Norra Botkyrka och trivs bäst där. Det är där jag känner mig hemma, det är där jag vill vara. Det är där jag vill att mina barn ska vara. Och det är en otroligt ovanlig rörelse för en person som vad ska man säga, har ett etablerat yrke, har någon slags social status och så vidare och så vidare. Jättemånga tycker att det är otroligt märkligt att göra det valet. Och inte så mycket för att folk från Norra Botkyrka på riktigt tror att det är sämre, utan bara för att har jag lyckats, har jag flyttat till stan, så ska jag behålla den statusen. Och det här, jag ska inte berätta så mycket mer anekdoter om mitt liv, men för mig är det ju det jag relaterar till. Men det som egentligen är, ser jag, lösningen på det här, det är ju att man måste förändra kommunikationen. Man måste se marknadsföringen av hela Sverige och landsbygden kanske i synnerhet, som kanske är det största segmentet som är hotat, som central. Och jag tycker inte att man har sett det, eller man har kanske helt enkelt inte skaffat sig tillräcklig kunskap för att se hur marknadsför vi våra områden som de som flyttar härifrån vill komma tillbaks till. Hur lär vi upp våra invånare från att de är små att ha respekt och kärlek som de behåller för sitt område? Jag tror att det är bara en total attitydförändring som måste till, som jag ser i vissa områden, men som vi väldigt många andra verkar smitta väldigt många att bli de här negativa budbärarna istället för de positiva budbärarna. För vad är det som ändrar folks bild av ett område, om det är bra eller dåligt? Det är antingen om de besöker det eller om någon övertygar dem som är därifrån många gånger. En reklamkampanj, det kan dra. Liksom, det är klart fler flyttar till Nyköping när de kör sina jättekampanjer år ut och år in. Men det effektivaste, det ändrar inte bilden, utan bilden förändras ändå när man är där. Och där så ser jag att hela landsbygdssektorn, om man tittar på Jordbruksverket, hela organisationen som finns också, både under Jordbruksverket med alla liderområden, alla de här hushållningssällskapet, hela Sverige ska leva, alltså det är en sån stor organisation. Och jag som jobbar med miljonprogramsfrågor, jag brukar ibland när jag tittar på det här, så här drömma och tänka så här, shit, om jag hade hela den här organisationen för att utveckla miljonprogrammen, så skulle jag inte ha någon problem om 2 månader. Nu är inte det här någon kritik mot landsbygdssektorn, men på riktigt så kan jag bara se att så här, det går att göra så mycket med den organisationen, och kanske framförallt fokusera den organisationen på att skapa en ny kommunikation. Ett nytt sätt att förklara vad landsbygden är, som bygger på att, som Kristina var inne på, att man faktiskt identifierar sina fördelar. Att man skryter. Jag var i Boden för några månader sedan. De har gjort en skrytbok. Och även om det är en liten grej, så tycker jag att det är en otroligt enkel och bra signal. Att det finns massor att skryta om från vart man kommer ifrån. Vi är alla smittade av den här
urbaniseringshetsen och bilden av att så här, urbaniseringen kommer hända och fortsätter hända, det är ingen idé. Det var någon kommun, om det var det Haparanda eller någon, som var så här, ja, vi hoppas bli den sista kommunen i Sverige som dör. Så. Hur högt mål är det liksom? Ja, men jag tror, jag ska inte säga att det var Haparanda, men det var något där uppe. Ja, precis, IKEA kanske ändrar det nu. Det var nog inte Haparanda, men det var någon där uppe. Och jag blir så här, jag blir galen, för varje gång jag är på en ny plats så ser jag att här är så mycket fördelar som också är så självklart för människorna som är där. Man har växt upp med det, man ser inte på alla platser att man har en berättartradition till exempel, att man har en generös kultur, en kultur av att samarbeta till exempel i näringslivet och bland entreprenörer som helt saknas i storstaden. Man har ett ekologiskt tänk, både humant, hur man använder människor om man säger så, och hur man använder miljön, som också är så självklart på landsbygden och glesbygden och liksom inte ens går att förstå för många innerstadsbor i Stockholm. Och det här tror jag också gör att man inte kommer ut med den informationen, för det är en sån etablerad kunskap på många landsbygdsområden och en så främmande kunskap för storstan, att man inte ens förstår den när den kommer. Man ser inte vad det är för resurser som kommer. Och istället så försöker man göra om folk som kommer från småorter till formgivare typ i Stockholm. För att det är den kunskapen som man har lokalt här. Och många landsbygdsorter drabbas också av att nu ska ju bli designstaden och nu ska ju bli det här. Istället för att bara gräva fram sina rötter och skapa utifrån det. Jag tror att Sverige som helhet skulle må otroligt bra av att hitta det. Sen bara lite tekniskt, alltså, jag har tittat som ett exempel, ska se så jag inte rinner över här. Jag har tittat som ett exempel, också på uppdrag av Jordbruksverket, så har vi som ett experiment tittat på om utflyttarna från norra Botkyrka, just där jag kommer ifrån, skulle kunna tillfalla, om man säger, landsbygden i högre grad än idag, och hur man skulle kunna göra det. För i samband med att landsbygden avfolkas snabbare än andra områden så har miljonprogrammen en ström som är ganska intressant. För det är mycket av de nyanlända invånarna i Sverige kommer till miljonprogrammen, men det flyttar också väldigt mycket folk från miljonprogrammen. Det flyttar fler än snittkommun i Sverige. Och av de som flyttar ut så flyttar idag 11% utanför Stockholms län till exempel, om man är från Botkyrka, norra Botkyrka. Och resten flyttar inom länet. Men det vi också har sett det är att det är väldigt många som kan tänka sig att bo på landet. Av de här 4000 som flyttar ut så är det nästan 3/4 som kan tänka sig att flytta till det de då säger som landet, som vi frågar i enkäterna. Det är ganska mycket. Skulle ni gissa på 75% som kan tänka sig att bo på landet om man bor i en förort? Det där bygger också på att vi alla som sagt är smittade av en mediebild. Vi har en bild av att folk i förorterna, folk som har invandrat och så vidare, liksom är lite främmande för landet eller inte önskar sig det på samma sätt. Och det är helt fel. Som sagt, väldigt, väldigt många kan tänka sig det. Och det vi har identifierat som egentligen är det enda som gör att man inte... Det är två saker som gör att man inte flyttar dit. Återigen, man har ingen information. Man vet ingenting om ens nästan vart det finns landsbygd. Så. Det finns jättemycket bara i Stockholms län och i närområdet, men ingen vet att det finns. Man har liksom inte ärvt den informationen, man har inte fått den informationen. Det har inte varit ett krav i deras liv. Det andra är att man inte ser att man kan göra karriär och tjäna pengar. Och göra karriär, det behöver faktiskt för de flesta människor inte betyda vara en advokat som jobbar 18 timmar om dagen, utan ha ett vanligt jobb. Och när vi tittar, vi tog just Hedemora för att i den här matchningen, experimentet med norra Botkyrka, det har bara varit en tes, vi har tittat på siffror, så behöver Hedemora till exempel 100 pers, den kommunala vården i Hedemora behöver anställa 100 personer på 5 år, som de inte har just nu i Hedemora. Det flyttar ut 4000 personer per år från norra Botkyrka, och nu och den yrkesgrupp som flest tillhör i den gruppen, det är ungefär 200 per år, jobbar inom vården. På Arbetsförmedlingen i Botkyrka så står det 365 personer och söker jobb inom vården. Och Hedemora behöver 100 på 5 år. Och jag är lite så här, men varför sätter sig ingen från Hedemora kommun och bara ringer alla som står på Arbetsförmedlingen
i Botkyrka och vill ha ett vårdjobb. Alltså i princip, förstår ni vad jag menar? Det är lite grann ett pussel som inte är kärnfysik. Det är klart att det finns en massa faktorer som påverkar det. Men när jag tittar på det, jag försöker tänka så här, är det här jättekrångligt? Och jag kommer inte på hur det skulle kunna bli jättekrångligt. Förstår ni? Oh. Tack. Oh, jag blir så generad när jag får applåder. Nu kommer jag av er. Men jag vet inte. Jag är ödmjuk inför att jag kan ha missat saker där. Så i grunden så tror jag att det är mycket man kan titta på och bara pussla. Liksom, på kommunnivå men också i stort. Och som sagt att vi tittar mycket på oss, vad vi har för attityd, vad vi har för ödmjukhet inför att Sverige är på olika sätt, på olika platser. Och att vi skapar en attityd där vi ser varandra som resurser och där vi, vad ska man säga, förväntar oss att någon kan bidra. För jag tror en del av förklaringen är till exempel man inte ser att shit, de här 100 vårdplatserna kanske går att fylla med folk från några Botkyrka. Det är att man till exempel inte vet att det flyttar ut 4000 pers per år från just det här miljonprogramsegmentet. Delvis tror jag för att man inte tror att det är så mycket människor som bor där. Man tänker inte att ett miljonprogramsområde har 40 000 invånare och en mindre kommun. Liksom, eller en ganska medelstor kommun till invånarantalet. Jag ska avrunda strax så vi kan släppa in samtalet. Men Pia nämnde att jag jobbade med en tidning som heter Gringo. Och då intervjuade vi drottning Silvia. Och hon sa en sak om Sverige som jag alltid tar med mig. Som jag tycker är intressant. För vi bestämde oss för att lägga upp intervjun. Jag vet inte om ni känner till Gringo. Nej. Gör ni? Okej, ja. Vissa gör, vissa inte. Det var en tidning där vi jobbade med att egentligen förändra mediebilden av miljonprogrammen och invandrade svenskar. Och det fanns en gnutta humor, ganska mycket humor och ibland subtilt, ibland explicit. Och med Silvia-intervjun så bestämde vi oss för att twista det lite genom att faktiskt lägga upp intervjun som man lägger upp intervjuer med invandrare generellt. Fråga henne om hon kände sig svensk, hur det var att komma till Sverige, om hon hade några trauman och så vidare och så vidare. Hon har många trauman nu för tiden tror jag, men det har nog alla. I alla fall, och då min kollega som intervjuade henne sa på frågan just där, känner du dig svensk? Vilket jag tror aldrig någon har frågat henne tidigare faktiskt. Så svarade hon så otroligt bra. Hon sa så här att för mig, hon är från Brasilien, Tyskland och Sverige. Och så sa hon att för mig så är i Sverige som min, eller så här, länder är som mina barn, att du får ett barn och så älskar du det otroligt mycket och du förstår inte hur du kan älska någon mer än det här, eller hur det finns plats för mer kärlek. Och sen så får du nästa barn och du älskar det extremt lika mycket. Och sen så får du ett tredje och så älskar du det också lika mycket. Min mamma fick 6, jag tror där går gränsen någonstans, men ni fattar poängen, liksom, att kärlek är någonting som vidgas liksom, och familjebegreppet är någonting som vidgas. Min kollega sa för övrigt som svar på den frågan, så jaha, så Sverige är Carl Philip. Så det var otroligt begåvat eftersom Carl Philip är det andra barnet. Men det visste inte han är invandrare. Men jag har alltid haft med mig det att jag vill se Sverige så som en familj där det såklart är så att vi har landsbygden som är det äldsta barnet om man säger så. Vi har stan som liksom kom sen och sen har vi miljonprogrammen som är liksom det nyaste barnet. Det kanske är Hammarby Sjöstad i och för sig, jag vet inte, men någonstans är miljonprogrammen det senaste tillskottet till familjen Sverige och det är klart att Och precis som liksom landsbygden lite grann är den gamlingen i sällskapet så kan det ju inte bara vara så att man lägger fokus på de här som är i sin prime på något sätt. Jag tänker själv, mina barn, jag har tvillingar liksom, det kan ju inte, som är 4. Om de får en lille syrra som är nyfödd, det är klart att jag känner inte henne då om hon föds lika bra som jag känner dem. Men det är inte så att jag gör henne till mindre del av min familj, eller hur? Att säga, vänta, tror du 5 års antagningstid, sen är du välkommen i familjen Rojas. Du kan få efternamnet Rojas efter 5 år. Okej. Det funkar inte så, utan det blir ju direkt att man omfamnar varandra.
Så, och den attityden skulle jag vilja se mer i Sverige, också kopplat till familjebegreppet, liksom respekten för vårt arv och för det som alltid har varit Sverige. Och som fortfarande är en stor del och som sitter på en massa värden som jag tycker är onödigt att få låta gå förlorade. Men, och där tror jag att dels så krävs en attitydförändring, men jag tror också att Jordbruksverket och organen där måste jobba mer aktivt med att hitta det här åt landsbygden lite grann i samarbete med alla som utgör landsbygden. Samhällen är ju summan av alla individer och alla de där individerna kan uppbåda energi och gör det på många platser. Och samtidigt så behövs det som sagt bara ett, tror jag, ett effektiviserat byråkratiskt arbete med marknadsföringen. Både sätta sig och ringa Arbetsförmedlingen men också informera folk i områden som till exempel Norra Botkyrka och så vidare om att Hedemora existerar som ett exempel. Sista jag ska säga det är att för mig så är det en avgörande faktor eftersom i princip alla glesbygda kommuner kommer att behöva ta emot invandring. Så är det också en otrolig fördel att få folk som har ett migrantarv men inte är nyanlända att etablera sig i kommunerna. För att man helt enkelt besitter kunskap och skapar en smidigare övergång in i samhället. Att Botkyrka tar emot så mycket invandrare som de tar emot, det går ju bara för att det redan finns en bas av människor som underlättar inträdet för de här personerna. Förstår ni vad jag menar? Det tror jag kan vara en bra skjuts för många kommuner att få dit sådana som mig som är födda av invandrade föräldrar och har den förståelsen samtidigt som man är helt inne i samhället om man säger så. Jag ska avsluta här för nu. Jag hoppas att jag sa något vettigt. Ibland gör jag det. Och släppa upp Pia och Kristina. Tack.